Mermaid hair, like you just don't care. Hej allihopa! Idag så tänkte jag prata om corona. Eller ja, mina tankar om det och hur det ser ut hos mig i nuläget. Jag har funderat väldigt mycket fram och tillbaka om jag ska göra denna video. Dels för att när alla andra gör videos om någonting så känner jag att då behöver inte jag också göra det. Kanske lite rebellen i mig. Nej, men framförallt så känner jag att ja, det behövs helt enkelt inte. Ni behöver inte höra detta från ännu ett håll. Samtidigt, eftersom jag är en riskperson, så kanske jag har lite annat perspektiv att ge er. Och är ni inte intresserade av denna videon så kan ni helt enkelt bara välja att inte titta. Så jag tänkte dra upp lite mina tankar här nu. Som ni som känner mig och även ni som har följt min kanal ett tag, ni vet ju om att jag är liksom en optimist. Och jag är inte en person som går omkring och är rädd. Vilket är både bra och dåligt i detta fall. Såklart så är det skönt att inte lägga onödig energi på rädsla. Om det nu är så att inte man blir drabbad. Det känns onödigt att gå omkring och vara rädd när man inte vet vad som kommer hända. Och jag vet inte om jag kommer få det eller inte. Sen är jag ju en realist samtidigt och lite av en grubblare, och den sidan av mig är väl lite en räddare här. Eftersom jag tänker igenom allting väldigt noga. Jag lyssnar in, tar in info, funderar på olika aspekter och alternativ och vad som kan hända. Så jag är ju försiktig. Jag tar absolut inga onödiga risker. Utan jag försöker hålla igång och ta varje dag som den kommer. Och jag lyssnar på Världshälsoorganisationen och Sveriges råd. Jag tar så stora åtgärder som möjligt för att inte hamna i en onödig risk. Om vi ska berätta lite mer om varför jag är en riskperson, så är det för att i enkla drag så är min lungkapacitet nedsatt. Jag har alltså inte full lungkapacitet. Och med tanke på att en följd av corona är lunginflammation och att det sätter sig djupt i lungorna. Det blir ju ett större problem för mig som inte har den här fulla kapaciteten, och jag har inte full hustkraft. Det är ju det som kan bli farligt. Jag har sedan 2 veckor sedan nu valt att själv isolera mig i stora dagar. Så att jag stannar hemma, jag går inte ut om jag inte verkligen behöver, vilket man oftast inte gör. Sen har jag ju aspekten att jag har assistenter. Så de kommer ju gå här varje dag. I denna situationen är det ju en negativ grej. Samtidigt så är mina assistenter väldigt medvetna om risken och att jag är i en riskgrupp, så att de gör ju sitt bästa för att hålla ner risken att de kommer hit med något. Och de försöker själva att inte träffa människor i onödan, att inte ta några risker de heller. Sen är det är som allt annat. Vissa assistenter tar det på superallvar. Vissa assistenter tänker inte kanske på samma sätt som jag.
och ta risker som inte jag hade tagit. Vilket, ja, det är ju liksom så här det ser ut och jag får ju försöka prata med dem och göra mitt bästa för att informera. Sen, det är ju som det är, så att vi kan bara alla hjälpas åt och göra det så bra som möjligt. Jag är ju en person som tycker om att vara hemma. I vanliga fall så jag kan mycket väl välja att stanna hemma en dag och vara kreativ. Och så här hemma och har inga problem med det. Så att isolering i sig är inte jättesvårt för mig. Då förstår jag folk som tycker att det är jättejobbigt, för att jag som ändå är en hemmaperson och älskar det, jag kan ju verkligen bli rastlös stundtals. Och ja, men jag kan vara väldigt spontan av mig och känna bara, nu vill jag sticka till den affären och kolla på den saken. Och i vanliga fall så gör jag ju det så här. Det vill jag göra idag. Eller så snart som möjligt. Jag kan vara ganska otålig. Och ja, överhuvudtaget när man vill hitta på något så är jag väldigt spontan och tycker om att hitta på det. Så där får jag ju hela tiden, nej just det gör inte nu. Eller nej, jag får tänka på ett annat sätt. Vädret har ju dock varit en räddning. Det har ju varit mycket sol, vilket är underbart. Att vi inte sitter inspärrade när det är de här gråa vinterdagarna. Utan det har verkligen kommit i perfekt tid. Så man kan gå ut och känna solen. Ändå kunna hänga lite ute och även blir det mycket ljusare inne. Det är underbart. Så ja, det är faktiskt tacksamt. Jag gillar ju att göra kreativa saker. Rita, måla, scrapbooking har jag hört på mig innan. Ja, foto, redigering, allt möjligt. Och det jag har sedan tråkigt även när jag är hemma, och det är ju liksom en tillgång i nuläget. Jag tänker också att det är en jättebra tillfälle att ta tag i allt det där som man gärna lätt får ute på hemma. Som att rensa i lådor och skåp och sortera grejer och städa ställen som man inte städar annars. Jag har börjat sortera igenom min scrapbooking-byrå där jag har så mycket smågrejer och som jag liksom har samlat på mig under många år. Så det är faktiskt superbra att gå igenom den från scratch nu och köra en riktig sortering och rensa ut och lägga det fint och lättillgängligt. Det är liksom så att det får igång min kreativitet och sug på det igen, så att det är faktiskt bra på många sätt. Sen är ju vi lever ju liksom i bästa tiden nu på så sätt att vi kan ha kontakt med våra vänner och familj, vi kan ringa, facetimea, chatta. Det hade varit så mycket svårare att vara isolerad för x antal år sedan. Vi har Netflix, vi har Viaplay, alltså det finns ju att göra, det gör det. Jag kan också passa på att skämma bort sig själv. Jag har ju sagt att jag ska börja skämma bort mig själv med att lägga ansiktsmask, ta hand om min hud och göra massa sånt mysigt och verkligen ta tag i det. Det är ju great och det mår man ju också bättre av mitt i allt det här. Att man inte går och deppar, utan att man gör det och att man kan ha för nya rutiner så länge som man kan hålla uppe och må bra av. En annan fin sak tänkte jag säga, men jag vet, alltså det är ju hemskt att detta drabbar hela världen, men samtidigt så har vi aldrig känt en sån här stor gemenskap. För vilken bloggare man än tittar på nu
vilken vän man än har kontakt med i ett annat land, så är de i nästan precis samma situation mer eller mindre. Och det ger ju en sorts gemenskap. Det gör att man känner vi är inte ensamma om detta. Alla förstår varandra precis som det är och det känns. Vi kan uppmuntra varandra, men som sagt, framförallt det här med att vi kan förstå varandra, det här drabbar alla. Det liksom spelar ingen roll hur mycket pengar du har, vilket land du bor i princip, vilken hudfärg, vilken religion, det drabbar alla. Och det kan vi lära oss av, att vi är alla människor och vi är alla lika på så sätt. Och det tror jag skapar ett band och en ännu starkare gemenskap som vi faktiskt bör tänka på och bör ta tillvara på. För det kan komma något fint ur allt det dåliga. Nu ska jag inte tjata vidare med om detta, men jag hoppas att ni tyckte det var intressant att höra lite om mina tankar. De är ju inte jätteannorlunda säkert. Men om det är någonting ni undrar över, vill veta mer om, så fråga. Och jag vill jättegärna höra vad ni har för syn och tankar på detta i nuläget. Hur känner ni? Skriv gärna, kommentera. Jag har också funderat på att göra lite videos där jag sitter och berättar om olika upplevelser. Och sådana här videos som är lättare att göra nu när man är hemma. Har ni några förslag på vad ni vill höra om, så säg till. Och gör tummen upp om ni vill få fler sådana här videos i framtiden. Så hörs vi snart igen. Ha det bra så länge.